Då ska jag mycket kort beröra ansvarsfrihetsgrunden straffrättsvillfarelse. Straffrättsvillfarelse är ett svårt ord och dessutom så innebär det att man kan i vissa situationer undgå ett straff på grund av att man inte kände till straffbestämmelsen. Normalfallet och huvudregeln är dock att vi är skyldiga att känna till de regler som gäller, särskilt på straffrättens område. Det är alltså som huvudregel inte en ansvarsbefriande grund att säga att jag visste inte om att man inte får slå någon på käften. Men då finns det vissa undantagssituationer och de finns i 24.9. Ja, precis, det sa jag ju innan. Vi tittar lite grann på 24.9 här. Oj, den bråkar så mycket med mig. Så. En gärning som någon begår i villfarelse, alltså att man inte känner till rörande dess tillåtenhet, alltså att jag kände inte till att det var otillåtet, ska inte medföra ansvar om villfarelsen på grund av att fel förekommit vid kungörandet av den straffrättsliga bestämmelsen eller av annan orsak är uppenbart ursäktlig. Det här är det viktiga då. Det är alltså normalt sett inte okej att inte känna till vad som är olagligt, men om det inte är mitt fel att jag inte känner till det, utan det är någonting vid kungörandet till exempel, alltså att när man har inte berättat om, man har inte gått ut med, man har inte offentliggjort att man har gjort en förändring av regelverket till exempel. Då är det en straffrättsvillfarelse. Vi kan ta de exempel vi har här. Det ligger ett dokument länkat här i presentationsmaterialet på en situation som har bedömts vara straffrättsvillfarelse och en som inte har bedömts vara det. Och den som har bedömts vara straffrättsvillfarelse var när man gjorde om regler kring kontrollbesiktning av bilar och sen så i viss specifik situation. Och så hade man då inte offentliggjort det här. Och så var det en person som då inte kontrollbesiktade sin bil, den belades med körförbud och detta visste han då inte om att han inte fick köra bilen och så gjorde han det ändå och då har man gjort sig skyldig till brott. Men eftersom det då var något fel i själva kungörandet, alltså meddelandet om den här regeländringen, så förelåg straffrättsvillfarelsen. Det andra exemplet som vi väldigt kort har där i, det är ett par personer som hävdade att man inte kände till svensk lagstiftning. Jag kan inte detaljerna, men om jag har fattat rätt så för att man inte har bott så länge i Sverige. Och det bedömdes då inte vara straffrättsvillfarelse för att som huvudregel så ska man då känna till svensk straffrätt alldeles oavsett hur länge man har varit i landet. Så det är egentligen bara vi exceptionella undantagsfall som i de här fallen där man helt enkelt, det har blivit ett fel när man har offentliggjort någonting. Skulle också kunna tänka sig att man har helt enkelt skrivit fel. Alltså det är fel i texten. Det har blivit fel i texten som har offentliggjorts. I regeln som har offentliggjorts. Alla rättsregler måste ju vara skriftliga. Och då har det blivit något fel där i själva texten som gör att det går att uppfatta på ett helt annat sätt än vad som var tanken. Det skulle också kunna vara en straffrättsvillfarelse. Det var kort om ansvarsfrihetsgrunden straffrättsvillfarelse.